kontakten. Välkomna till en ny vlogg här på min kanal. Idag är det då en stallvlogg som vanligt. Just nu håller jag på att göra kaffe till min hovslagare. För att han håller på att skor Frank just nu. Och ska även sko Bonnie. Så alltså, man ska alltid bjuda sina hovslagare på kaffe och fika och vad de nu vill ha. För att det gäller att vara snäll mot dem i alla fall. Jag ska vänta på att kaffet rinner ner här klart, så ska jag gå ner. Klockan är förresten typ 9 på morgonen och det är onsdag. Jag vet inte riktigt vilket datum. Nej, det är inte ens onsdag, det är torsdag. Bra koll man har. Torsdag typ den 17 eller något kanske. Jag vet inte, oklart. Men Frank ska få på sig de här gummiskorna nu då för andra gången. Och Bonnie ska få på sig dem för första gången. För att jag valde att testa dem på henne också. Så att det ska bli spännande. Det är ju faktiskt ganska många jag känner som använder de här skorna och som är väldigt, alltså väldigt nöjda. Så jag bara, alltså jag måste testa, känner jag. För att det, jag upplever att Frank rör sig så mycket bättre med de här skorna. För att det blir ju typ lite stötdämpning typ, eftersom det är gummi. Men det är ju en vanlig järnsko i. Men ja, skitsamma. Jag länkar här under så kan ni läsa mer om de här skorna ifall ni är intresserade. Nej men alltså, jag är verkligen, jag tycker Frank rör sig superfint och jag skor Frank var femte vecka. Eller jag skor inte Frank, hovslagaren skor Frank var femte vecka. Men ibland har jag till och med skott han var fjärde vecka. För att jag tycker att efter 4 veckor så börjar hovarna växa. Och i och med att han är stelopererad och sånt, så tycker jag att hans rörelsestörning, alltså den syns ofta bara i slutet av skoperioden, som är väldigt kort då. Men jag har faktiskt inte upplevt att det har synts överhuvudtaget denna gången han har gått med gummiskorna. Jag vet inte, det är ju första gången han går med dem. Men nej, men jag tycker att han funkar bra. Som sagt, jag har aldrig testat riden häst med såna skor. Så att det ska bli spännande att se hur, om jag märker någon skillnad på Bonnie också. Men nu är kaffet klart här. Så att nu ska vi gå ner igen till Frank och hovslagaren. Så här ser de skorna ut som Frank har haft nu en skoperiod. Och som ni ser så hade jag ju lätt kunnat använda de här en gång till egentligen. Men Frank var tvungen att ha i brodd. Och det gick inte med de här hålen. Så ja. Så här är Frans och Glansis nya sko för idag. Och nu har jag fått i broddar i de här då. Och alltså, ser ni hur små de här broddarna är till de här skorna? Alltså det finns ju olika storlekar såklart på broddarna, men de är jättesmå bra. Titta. Fint Frank. Fint. Ska du få svänga på bakhovarna med. Nu är Frans i glans är klar. Ska du få gå in i en box så länge Frank. Okej. Okay. Så är det Bonnies tur. Du har fått så fina skor Frank. Nu är det din tur Bonnie. Ja, jag ska också få såna fina. Du. Det är så mycket hö här kvar som Milan har lämnat. Så tänk om du kan städa här lite Frank. Kan du, det tror du kan få något att krubba med, men jag tänker att du kan städa här. Okej? Okay? Ja. Ja, det är bra. Nej. Ja, först vill jag ha något att krubba. Men jag ska hämta det, du får en godiskrubba då. Eller fast lite rester du kunde äta kanske. Mm, mumsigt. Blir det fin, Bunny? Ja. Ja, du är nöjd. Du ska få lika fina skor som Fransi. Ja. Ja. Blir det fin Bonnie? Ja. Nu behöver du inte vara avundsjuk på Frank längre. Titta så fint det blir med de svarta skorna och du är svart. Ja, hej gumman. Hej älskling. Hej. Du är så nöjd över dina nya skor. Du ska få testa springa med dem sen gumman. Ja. Det ska, han kommer snart. Hon är lite orolig nu när hovslagaren gick iväg. Men han ska bara fixa din andra sko ju. Ja. Det blir så fin. Oj, nu var det ett tag så jag uppdaterade här. Men Frank och Bonnie har fått sina skor på sig. Ja. Och då ska du få gå ut i hagen. Är det mysigt att gå med de nya skorna? Ja, det är inte så halt. Nej.
Så att de ska få gå ut i hagen och äta lunch. Och sen ska jag lunchfodra alla andra hästar. Sen ska jag åka till min mormor och äta lunch. Och sen ska jag tillbaka. Så att vi syns när jag är tillbaka till stallet igen. Nu är klockan 2, så jag är tillbaka i stallet igen. Jag tror den är 2. Ja, 13:59. Så jag tänkte att jag ska harva ridhuset nu. Men alltså det är skitkallt ute och jag kommer typ frysa ihjäl när jag åker fyrhjulingen där runt. Så att jag ska hitta ett par varma vantar och ta på mig ett pannband så jag slipper frysa ihjäl. Det ska jag göra. Jag var hämtar ut massa paket också på vägen från mormor och morfar. Men det ska jag inte öppna i den här videon. Jag tror att det är massa smink och sånt till nästa paketrullet. Yay! Men ja, nu ska jag frysa ihjäl då. Kolla vilka små sötnosar jag hittade här nere vid ridhuset. Frank han smög precis ut i sitt hus och nu körde han veven med huvudet. Hallå Frank! Du kan gå tillbaka in i huset och mysa. Ja, då blir han lite arg när någon annan försöker gå in i huset för att han tror att det huset är bara hans. Frank, det är ju Bonnie och Trudys hus också, det är ju inte bara ditt hus. Nej, han tror det. Nu har jag harvat klart då och jag tänkte att jag ska rida Bonnies bebis lite. Fast den är inte bebis då, den fyller 4 år detta året. Sjukt. Men hon har i alla fall vilat i lite mer än en månad. Så jag ska bara skritta henne lite eller typ gå med henne i ridhuset kanske. Och Frank IG, alltså han är så lurig idag. När jag harvade ridhuset så såg jag hur han höll på att jaga de andra hästarna här. Eller alltså jag, han vill ju leka med dem men de vill inte leka med honom. Nu kommer han gående så här ner från skogen. Precis, alltså det ser verkligen ut på honom som att han har gjort något lut. Så, ja. Det var Milla nu då. Då längst bort i hagen. Så vanligt. Frank, vad gör du? Alltså något lut gör Frank. Så är det bara. Jag vet inte vad. Hej Milla. Står du och gnagde på ett träd här? Ja, du satt och gnagt lite här på trädet. Men du, jag tänker att vilan är över. Idag blir det promenad. Ja, vad kul, äntligen! Milla, varför ser du sur ut? Nu är du glad. Ja. Vi tar en liten tur i ridhuset. En liten tur. Och så har jag klippt manen, för nu är du inte vildhäst längre. Nu måste du ha klippt man. Mm. Men en annan rolig sak. Jag sa ju att hon har vilat i en månad då. Och det har ju då även de här stövlarna gjort. För jag har ett par speciella stövlar här uppe i stora stallet när jag rider Millan. Och de är ju lite dammiga som ni kan se. Så att jag tror att vi... Jag orkar inte putsa dem men vi kan borsta av dem lite i alla fall. Så nu håller jag på och skrittar av Millan för hand här då. Vi red bara en jättekort stund. Jag hade ingen mamma som kunde filma för jag är alldeles ensam. Nej men jag har bara ridit typ 10 minuter, en kvart kanske. Mest skritt och lite trav i båda varven. I och med att hon har vilat så länge och hon inte är så gammal då, hon blir 4 år. Det är Bonnies bebis det här om jag inte sa det. Jag tror att ni vet det, men om ni inte vet så är detta Bonnies bebis. Miss Maleficent B kallas Millan. Nej men hon var i alla fall hur duktig och fin och snäll som helst. Så. Men hon var sjukt taggad så att det känns som att hon helst ville att vi ska till galoppslingan och galoppera. Så att jag tänker att det ska hon få göra någon dag snart. Men nu håller mitt batteri på att dö, så att, men jag har faktiskt med mig 2 batterier idag så jag slipper ladda kameran. Så jag ska gå upp och byta batteri, sen ska jag släppa ut Millan i hagen, alla hästar ska få eftermiddagsmat. Och sen så ska jag rida Bonnie med sina nya skor. Jag ska inte rida henne så jättemycket heller, jag ska typ bara skritta och trava henne också. Så det blir lätt, lugn ridning idag. Okej, nu har alla hästar fått eftermiddagsmat. Så att jag ska gå ner och mocka lösdriften och Frank och Bonnies boxar innan jag ska rida Bonnie. Men, alltså medan de äter då. Men alltså, jag ska fylla på spån i boxarna tänkte jag och vi har ett litet problem. För att igår fick vi leverans av strö. Vad ska jag säga? Det står lite kaos, alltså jag ska visa er. Det här är torv, det här är inte från denna gången utan det här ställer vi här själva. Sen har vi ja men 2 öppnade höbalar, lite oöppnade höbalar som ligger där. Kaos.
våra ströpellet, alltså stallströ, är här inne. Men, nej, men den yttersta pallen har gått sönder när han lastade av, så att de understa säckarna har gått sönder. Sen när pallen står på marken, alltså eftersom pallen har gått sönder så står det, ja, det är mörkt nu, men det står på marken här. Så att vi kan inte, vi ska inna vara där egentligen, i hörnet. Nej, men vi kan inte dra dem med en palltruck, för att det går inte. Och vi kan inte heller dra de andra säckarna. Eller pallarna, det är två pallar bakom här. Vi kan inte dra dem med palltruck heller. För att vi kommer inte förbi med den här. Så att vi måste lasta av hela den här pallen för hand. Men skitsamma, det var inte det som var grejen. Jag ska i alla fall, allt här är bara kuttspån. Och lantbruksströt som jag ska ha, det står bakom alla de här. Men du förstår att jag kommer ju inte mellan här. Nej. Jag kommer inte mellan där. Nej. Och man hade kunnat gå från utsidan. Men den dörren kan bara låsas upp och låsas från insidan. Så att enda vägen, om man ska kunna ha, alltså lantbruksrö, jag skojar inte med det, jag tar sig över allt det här. Så att, först tar man sig upp på torven. Den balen där, jag har ställt den där som en liten trappa. Sen tar man sig upp på de här balarna. Och de här har ju jag lastat på själv här liksom, så de är inte så jävla stadiga om jag ska vara ärlig. Så klättrar man fram här. Ja. Så ska vi ta oss över till den här höbalen. Så, titta. Så ska vi på den höbalen. Och sen hoppa upp på det, den kanten. Och sen hoppa ner. Okej? Det går bra. Och där var jag faktiskt innan och kastade ner. För jag gjorde det här innan. Men jag vet inte varför. Jag tänkte att jag skulle lägga ut den balen där utanför. Så att jag bara kunde liksom ta den från utsidan. Gjorde jag det? Nej, nu måste jag göra om allt detta, förstår ni. Så att nu. Så ska jag liksom. Oj, oj, oj. Alltså jag håller på att trilla baklänges där. Så sitter man här, då får jag hoppa ner här då. Så. Så. Så har jag ställt en skottkärra där. Det var ju bra. Då lägger vi i den balen i skottkärran. Sen måste jag då klättra tillbaka till den här vägen. Ja. Nu har jag mockat färdigt här nere då och fyllt på spån. Och de har fått det jättegosigt. Ja, bara ner där. Sen har vi flyttat på de här pallarna med spånpellets. Och ja. Men jag skulle ta in Bonnie då för att jag skulle rida nu. Och ställa upp henne en gången. Men alltså då rymmer Frank. Han gör ju det ibland. Alltså han bara pressar sig ut. Han tar sån jävla sats alltså och bara. Alltså. Springer ut i hagen. Alltså man har inte en chans mot han. Ingen chans har man. Så att han rymde ju då. Så att han står. Han rymde in i boxen. Mm. Så att han får stå där nu. Ja. Så att Trudy är ju ensam i hagen. Så att jag får ta in henne innan jag kan rida. Jaja. Så Bonnie, hej gumma. Du är färdigborstad. Ja. Så att nu ska du få testa hur det är att springa i ridhuset med dina nya skor. Ja. Först ska vi hämta benskydd då. Ska vi ha för benskydd? Så de här hade jag velat ska vara rena i helgen när vi ska ha fotografering då. Så att Bonnie, du får ta vita. Nej, det vill vi inte. Inte vita, du får ta Lindo. Det blir bra. De. Det blir kanon. Skitbra. Sådär, Bonnie. Sadel. Vilken sadel ska vi ta? Dressyrsadel eller hoppsadel? Vi tar hoppsadel. Men, alltså. Och såklart den hjälmen. Alltså, jag kom på att jag har glömt berätta en sak idag, tror jag. Jag tror inte jag sagt det. Ni som följer mig på Instagram har sett det redan. Men, men här på Basel då, istället där jag jobbar, så har vi en butik. Och just nu säljer vi typ bland annat. Alltså, vi säljer foder från Sankt Hippolyt och så säljer vi tillskott från och så produkter från Imin. Och så har vi heminredning. Men alltså det ska bli mindre heminredning. Och så ska vi sälja, alltså börja sälja massa så här häst- och ryttesaker från Källqvist. Alltså ni vet mitt favoritmärke. För till exempel, alltså alla mina benskydd kommer från Källqvist. De skydden.
Och de här skydden är också Källqvist. Bästa bootsen kommer från Källqvist. Lindorna. Alltså Schabraket Bonny ska på sig då. Alltså det är så mycket. De har så mycket saker. Så att det skulle bli skitnice. Så att då kan ni komma och shoppa mina favoritsaker här. Yay. Men okej, nu ska vi sadla med hoppsadel idag igen. Ja. Yeah. Jag ska bara rida lite. Alltså lite grann. Typ skritt och trav. Men ja, jag vill ha sadeln ändå liksom. Så kolla här vad gosig hon är. Alltså det här är egentligen mitt så här rida ut i skogen och bara mysa skövrak. Oj, varför blev vi så arg när jag skulle visa det? Jaha, du ville ha upp, du ville jag skulle filma dig och uppmärksamhet, okej. Alltså det, jag tycker det är jättegulligt med den här luddkanten. Dessutom ligger det väldigt bra och stilla under sadeln, så att det är bra. Min sadeljord kom också från Källqvist från Lippo. Ja, den gillar ju du. Det är din sadeljord. Bonnie, ingen godis nu för du kan inte äta med bett. Du är sämst i världen på att äta med bett. Jag älskar dig ändå. Mm. Aj. Så, nu är jag och Bonnie redo att testa skorna. Okej, ska det bli kul? Nej, hon är inte på jättebra humör, men... Ja. Que savez-vous des cantos? Mon délai en Iasco. Sans cellule sur ma pingote et bloc. Oosterono et Felton. Que savez-vous des cantos? Pas la fée de vibre et mes crew. Champagne, fruit, costino, pou. Up a target for the W. Yeah. Zippa zippa 1942. Den ropar efter mig. Vad vet ni om Kanto? De frågar om det. Vi gjorde något nasty på toan där på Four Seasons. Som jag ska få ära så gillar jag dig så mycket. Jag lever lavish. Och vi tog bergen runt en vänniska. Vi har så som jag vill. Hey, kommer alltid jaga pannan. Men vi lever bara nu. Que savez-vous des cantos? Hon ville ha nya skor. Som ser ut som att man gått i blod. Osteron och Eiffeltorn. Que savez-vous des cantos? Bara fredda vibbar i min crew. Champagne, frukost, din och bo. Upp på taket på the W. Yeah. Boka två biljetter till Paris. För vi var sugna på några ratatou och dit med vin. Dricker kokosvatten färskt, vilket jävla liv. Har en solbränna som aldrig verkar läka till. Men allting är ganska bra. Solen skiner idag. Jag puffar kanasutra och vi äter marsipan. Bara om läs vad vi än vill ha. Lever nice med den än idag. För kanske kommer in som hon ska, yeah. Jag sa hey, jag lever som jag vill nu. Så, nu har jag redan klart Bonnie. Och alltså, jag hade ju tänkt att jag skulle typ skritta och trava lite bara. Men Bonnie var liksom så pigg och blev tjurig när jag försökte liksom hålla in henne. Så att det gick inte rida. Så att jag fick låta henne springa i valfritt tempo i två varv i ridhuset åt varje håll. Eller i varje varv då. Så två varv i vänstergaloppen och två varv i högergaloppen fick hon välja tempo själv. Och alltså, jag känner att hon känns ju lite snabbare med de här skorna. Det måste jag ju erkänna. Nej men sen efter det var hon faktiskt jättenöjd och jätteglad. Så att så kan det vara med Bonnie ibland. Om hon känns lite tjurig. Ja men alltså då är det för att hon känner att hon har spring i benen och behöver springa av sig. Eller hur? Nu är hon gosig. Är du gosig nu? Mm. Nu är du den gosiga. Ni vet att hon behöver ju ha lite mystid efter man har ridit. För då blir hon världens gosigaste i hela världen. Mm. Vi ska bara skritta av lite till Bonnie.
Sen ska vi ha gos. Alltså. Lite till får du gå. Nej men alltså här inne, jag märkte egentligen ingen skillnad med skorna förutom att de möjligtvis känns snabbare. Så att de känns inte, alltså jag har inte haft några problem med henne, hon har känts fin i ridhuset alltid. Men jag vet inte, kanske känns skillnad på andra underlag. Jag tror att det känns definitivt skillnad när man rider på hårda underlag, typ asfalt och hårda grusvägar och sånt. Men det är ju liksom snö överallt nu och så. Men ja. Så att ja, Bonnie verkar tycka att skorna var sköna i alla fall i och med att hon kunde springa så snabbt i dem. Men nu ska jag ta in, jag ska gå med henne lite till. Sen ska vi ha lite kram, för att det måste hon alltid ha. Annars vägrar hon gå från ridhuset om man inte har kramat henne och gosat tillräckligt. Mm. Och sen så ska jag bara ta in henne i boxen, ner i ordning henne och åka hem. Så att vi kan väl avsluta vloggen nu, Bonnie. Okej? Okay. Tack för att ni kollade på den här videon och glöm inte att prenumerera på min kanal. Ses vi i nästa video. Hejdå!